Och du tycker inte det är något farligt att bli slagen? Nej, jag tar inte illa upp. Det gör jag inte. Gör inte det? Men... Nej, då skulle jag vara en ytterst kränkt person. Kan så man... många som har fått slå på mig. Så det... Kan man lära sig att ta smärta och slag och våld? Absolut kan man det. Det var ingenting jag kunde från början. Jag var... Hur övar man upp det då? Ja, det är bara att göra om. Till slut går det bra. Ja. Nu har du sagt att jag får slå dig. Det här känns redan jättekonstigt. Det går så bra. Ja. Vad ska jag slå någonstans? Det får du välja själv. Ansiktet går alldeles utmärkt. Jag föredrar nästan det framför kroppsslag. Kroppsslag ska jag slå dig i ansiktet? Ja, men jag börjar så här som jag ändå har övat på. Lite, ja. Så, man liksom, så här. Så. Shit. Men gud. Det går jättebra. Och, men, du, men jag kan inte slå... Men det här med att slå i ansiktet, det sitter ju någon spärr. Liksom. Nej, nej, nej. Det är bara att tänka bort om du ska träna boxning. Men var ska jag slå någonstans då? Vart du vill. Sikta på kinden eller på näsan. Eller... Pannan biter inte så mycket. Det är ganska hårt pannbenet. Så att det kommer nej, men på inte... allvar, det här är sjukt jobbigt. Just, det är jättejobbigt. Nej, nej, nej. Det är bara roligt. Okej, men du bara... Okej. Nej, men gud. 1, 2, 3. Nej, men gud. Million dollar baby på riktigt ju. Titta. Men det gjorde det inte ont ens en gång? Nej, inte alls. Nu såg jag ganska löst. Ja, ja, du får försöka igen om du vill. Nej, men gud alltså. Nej, men det här är ju... Ja. Ah.